Hej allesammans och välkommen tillbaka till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi prata Essie. Essie är ett nagellacksmärke och jag har fått den här ifrån Essie. Och jag brukar vanligtvis inte öppna så himla många av de här nagellackskalenderna, av den enkla anledningen att jag går och bygger mina naglar på salong och får dem fixade där. Men jag målar mina tånaglar och jag har ju målat mina naglar väldigt mycket genom åren. Och jag tycker att Essie gör några av marknadens bästa nagellack. Det finns så mycket fint, så att den här videon kommer säkerligen att gå ganska fort. Men jag tänkte, eftersom jag fått den här utav Essie, så vill jag ändå visa innehållet och lite färger och så. Jag kan också säga det att den här brukar finnas till riktigt, riktigt bra pris. Eftersom jag har fått den utav L'Oreal eller Essie, alltså L'Oreal äger ju Essie, så vet jag inte exakt priset på rak arm. Men jag fäller in det här så fort jag har klurat fram det. Och den finns nog inte att köpa exakt i uppspelande stund, men den kommer att komma. Och då kommer jag uppdatera reklamlänken här redan för om ni blir sugna på den lilla busen. Nu börjar vi öppna den här kalendern och jag behöver nog ett verktyg. När man då har såna här naglar så bryter man ju av dem ganska lätt. Så jag tar lucka nummer ett här då i SS adventskalender. Åh, vilken fin. Det här ser ut som den jag har på mig. Jag riv snälla på första luckan. I första så är det deras, i förstorlek, Imported Bubbly. Och den ser lite ut som en sån här chrome liknande som är väldigt inne nu, ni vet. Hela Hailey Bieber glazed donut nageln typ. Superfint första nagellack. Sen har vi ett resestorlek, eller ett halv... en halvstorlek på ett rött läppstift. Och som ni ser, det här är liksom de två storlekarna som jag förväntar mig att få. Det är alltså originalet och så är det de här lite mindre. Det jag vill säga är dock att de här lite mindre, de är fortfarande otroligt stora. Så ni kommer klara er så långt. Det här är Really Red. Den här har jag sedan tidigare. Jag kommer faktiskt ta den här på mina naglar säkerligen. Tånaglar alltså. Senare i höst, för att jag älskar den här röda. Really Pretty. Jag gissar att det är typ bara nagellack i den här. Kanske någon olja eller något sånt liksom. Här har vi väl topcoat eller basecoat då kanske. Kan det vara så? Åh gud, det här är svårt, den här ska stå här snällt. Det här är Nail Lacquer All in One. Okej, så det är deras topp- och bascoat som man ska ha under och över nagellacken. Super nice. Tråkigt dock att den inte är i fullstorlek utan den här lite mindre. Det är ju ändå någonting som man går igenom en hel del. Här har vi väl då ett lite större då. Och jävla vad fin. Okej, alltså jag fattar ändå varför de gör de här kalenderna jämt. Om man målar naglarna så är det här en dröm. Det här är deras nail lacquer i Merino Cool. Alltså hur jävla fin. Oh my goodness. Den är typ som en mörk mauve. Är alla Essie samma formula? Det är de väl inte, va? Utan de är uppdelade typ i mer sheera, färgglada och så. Eller täckande och så. Men jag kan inte det tyvärr. Men fin färg. Full storlek också. Två små, två stora. Och se, vad som nummer fem är. Nej, det finns inte. Jo då, det finns. Jag skojar. Och här har vi en sån där Milky White som jag vet att många tycker om. Det här är, snälla Essie. Det här är Blanc, deras ett. Alltså färg nummer ett. Den vita. Jag vet ju att det är många som kör en vit bas och sen kör de här kromiga nagellacken över. You'll love that. Fem var det ju. Gud vad det här var svårt då. Jag ser ju ingenting på den här. Lucka nummer sex. Oh, här är en konst. Det här är deras gel lacquer, va? De som är så här skruvade. Gud vad de här var svåra att få ut. Herregud. Jag ger redan upp. Den får ligga ner bara. Det här är deras gel lacquer, va? Det här är Nail Lacquer Top Coat. Okej, okay. Gel Couturia heter de här som är skruvade. Och det är alltså topplacket för Nail Couturen. Jag har inte testat Nail Couture alls faktiskt. I don't think. Jag har testat väldigt mycket av Essies typ vårdande och stärkande produkter och sånt. Och de är skitbra. Jag hade hoppats att det skulle vara några sådana här i. Och det är det kanske. Lucka nummer sju har vi här uppe. Här har vi någonting annat än ett nagellack. Det är... Clarifying Nail Polish Remover. Givetvis skulle du kunna ta bort nagellacket också. Så vi har fått en liten Good As One Clarifying Nail Polish Remover. Oh my god, den vita åkte åt fanders. Hejdå. Åtta har vi här uppe. Åh, oh, vilken fin färg. Nej. Okej,
Major Boner. Det här är Hot in the Heat. Hot in the Heat. Jävlar vilken fin färg. Det är typ en mörkare magenta eller raspberry. Älskar den färgen. Också fullstorlek. Gud vad kul. Den här klänningen åker upp så ni ser mina tuttar. Tror inte det är jätteuppskattat faktiskt. 9. Ska vi se här. Det är Press Pass. En ljus lila eller grå. Jag tror att den här skulle kunna skifta lite beroende på vad du har för underton. På mig skulle nog den här bli väldigt grå. Men väldigt, väldigt fin. Liten storlek igen, 5 ml. Det är väl ungefär halv. Hur stora är de här stora då? De stora är 13,5. Men ärligt talat, hur ofta går man igenom ett helt nagellack då? I would never. Okej, jag har några stycken förresten. Sen har vi oljan, den här är skitbra. Alltså så bra. Det är apricot oil heter den. Den här kommer jag 100% att behålla. Svinbra olja för att olja nagelbanden och olja naglarna. För att de ska hålla sig starka och fina och återfuktade i vinter. Love that for us. Önskar att vi hade fått den i fullstorlek. För den där köper jag over and over again. Ylva, vad har vi här uppe? Vad kul att det har varit lite annat än naglack i alla fall. Sen har vi en ljus rosa kanske. Not just a pretty face heter den här. Jättefin. Det här skulle vara en perfekt typ gifta sig nagel. Älskar. Super pretty. 11 var det va? Off. Oh no. That is pretty. Och jävlar vad fin. Det här är In the Cabana. Alltså. Typ en blågrön. Oj, oj, oj. Eller en. Nej, den är blå skulle jag säga. För den är inte riktigt turkos. Den är inte skrikig nog för att vara en turkos. Men jävlar vad fin. Jag älskar ju blått, grönt, turkos. Allt däremellan. 13 har vi här nere. Här är också någon typ av glow and shine. Jag vet inte riktigt vad glow and shine är, om det också är någon typ av stärkande produkt. Jag har lite dålig koll på namnen på de här grejerna, alltså vad de gör. Jag vet att det finns ett stärkande nagellack som jag har använt jättemycket. Det är inte det här, och oljan och det har jag som sagt använt jättemycket. Men jag vet inte riktigt vad glow and shine är, men det har vi fått. Det kanske står här bak. Och nu om jag vågar. Jag vill inte spoila för mig själv. Jag ska träda på vad det är för någonting. 14 är vi på nu då. Expressi! De här ser jag jättemånga prata om. Det här är alltså deras, vilka snygga flaskor. De är liksom större. Längre än de andra vanliga. Men det här är Expressi Quick Dry Nail Color. Det här är... Det här är i färgen Skate with Destiny. Alltså jävlar vad fin. Alltså... Jag vill kombinera dem här på något sätt. Svinfina. Jag har sett så många fina recensioner på de här. Men jag har inte testat överhuvudtaget Expressi. Åh, älskar. Gud, nu är jag typ sugen på att måla dem ändå. Ibland målar jag ju över mitt gelack. Jag kanske får behålla dem som jag gillade allra mest. Och göra det. Lucka nummer 15 har vi en djup röd. Också den lite mindre. Om ni ser skillnaden på dem så är ju den här betydligt djupare liksom än den andra röda vi fick. Och det här är Making Me Happy. Super cute. Love that for us. 16. Ska vi se här. Top coat, frågetecken. Gel setter är det här. Är det den här som jag har använt så mycket? Nej. Jag kommer inte ihåg. I'm sorry. Kul med lite andra grejer i alla fall från deras sortiment än bara nagellacken liksom. 17. Jag har fått en orange röd också. Och jävlar, här ser ni då skillnaden vad jag menar. Att vi har liksom röd, mörkröd, den här magenta liknande. Och så nu den här då, den här heter Geranium 862. Oj, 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 vad fin. Jag älskar ju färg på naglarna. Eller jag älskar ju färg i alla aspekter av mitt liv. Men ni fattar ju. Mer färg till folket. 18 har vi här uppe. En ljusrosa. Det här är en som heter Mademoiselle. Det här är väl en sån här riktig kändishavis va? Jag tror det. Det här känns som ett
nagellack som de har haft i typ Euphoria eller något annat så du vet, som är så jävla omsnackat i alla fall. Mademoiselle, det är som en mindre pigmenterad ljusrosa. Lite mer sheer liksom. Super pretty. 19. Här har vi en mörk. Ytterligare ett nagellack, gud. Och den här är ganska mycket mörkare än den förra mörkare vi fick. Och den här heter Bordeaux. Åh, jag vill ha den här på läpparna och sen bete mig som en, eller läpparna på naglarna och sen bete mig som en bad bitch. Säger ju det. 20. Vad är 20:orna? Nu börjar vi, går vi in på de fem sista luckorna. Oj, vilken ful. Det här är Summer Solstice. Ja, kanske. Jag gillar ändå pasteller och jag gillar ändå gult. Men mitt första intryck är typ kräk. Alltså, jag förlåt Essie. Men den ser ändå fin ut. Jag använder inte så jättemycket pasteller på hösten och vintern. Men alltså, de här nagellacken kan man ju ha runt runt givetvis. Okej, 21, kolla den här. Okej, 21 är i alla fall for the twill of it. Det, är en, det ser ut som en oljefläck, ni vet. Den går från grön till lila till allt möjligt. Jag måste nästan öppna den. Åh, jävla vad fin. Okej, den här ska jag behålla. Jag behöver den här på mig. ASAP. 22. Har vi här det. Väldigt mycket rosa rött i den. Den här heter watermelon. Okej, jag måste röra i den lite. Oj, vad fin. Det här är min favorittyp av rosa. Det här är min favorittyp av rosa. En djup magenta. Men den här är väldigt lik. De här är väldigt lika. Watermelon och Hot in the Heat. Men ja, en riktig nagellacksnörd bara, det är skitstor skillnad. Jag bara, det är precis som jag såg. 23. Oh! Jag har en chrome blå. Jävlar vad fin. Aruba Blue. Jävlar. Alltså nu blir jag dock riktigt, oj, vad jag behöver den här. Shit alltså. Jag kan inte behålla så här mycket nagellack om jag inte ens målar naglarna speciellt ofta. Alltså tånaglarna behöver man ju bara måla typ en gång i månaden eller varannan månad kanske. Så jävla fin blå. My goodness. 24 är vi på nu då. Och där har vi fått en utav de här Gel Couture i full storlek. Och jag vet inte hur jag ska. Oj då. Det är en röd, inte så konstigt. Lady in Red. Ser väldigt mycket ut som Lady Danger från MAC. Men jättefin. Jag har som sagt inte testat de här Gel Couture-en, så jag kan inte säga om de är bra eller inte. Men jag har hört bra grejer. Alltså jag har hört bara bra saker typ om Essies nagellack. Jag tyckte att det här var en jättetrevlig nagellackskalender. Det är ju precis vad det är. Det är en nagellackskalender. Ingenting annat. Gillar man nagellack eller vill liksom så är det här bra. Någonting som jag alltid rekommenderar också, om ni har till exempel, ni gör mycket kalendrar till folk eller ni gör såna här julstrumpor och sånt, där man behöver liksom, ni vet, såna här minigifts, då är ju en sån här kalender perfekt att köpa, öppna och splitta upp. Det hade jag gjort om jag hade haft till exempel en hög tonårsbarn som målar naglarna och sånt. Jag tycker att den är jättebra. Jag gillar den jättemycket. Hade jag målat mina naglar hemma så hade jag använt nästan alla dessa naglar, vilket är helt fantastiskt. Jag tror ändå att min favorit blir den här Aruba Blue alltså. Så jävla fin. Vad tycker ni om den här kalendern? Hade ni köpt den? Målar ni naglarna mycket? Ska jag öppna fler naglackskalendrar eller är det bara bortkastade pengar och tid? Berätta allt här nedanför för mig så blir jag mycket glad. Tack för att ni kikade på den här videon. Glöm inte bort att jag öppnar över 100 adventskalendrar i år. Det är fullt ös, så glöm inte bort att prenumerera. Jag tävlar också ut massor av adventskalendrar på mina olika kalendervideor om ni är sugna på att vinna en. Tack för att ni kikade idag, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!